All right, hörni. Alltså, snön vräker ner. Det är folk överallt. Vi är på Kristinehov. Det är alltså räligt väder som de skulle ha sagt här nere. Strax runt nollan, blåser 10-12 sekundmeter. Snön kräks ur himlen. Och här har de en av de mest fantastiska kronvildstammarna i Sverige. Så på menyn står ju självklart kron och vildsvin. Här var vi för lite drygt ett år sedan och pyschade kron. Då var det lite annorlunda väder, ska man lugnt kunna säga. Det här är inte bara Aimpoint, utan det är liksom lite andra inblandade här. Bland annat Vorn, ser ni? Vorn och Vorn. Vi har Hänelbössa som ligger under Merkelmärket. Och Hänel är en lite mer budgetvariant på en rakrepeter, skulle man kunna säga. Den får vi prova idag. Det är Hornady som är här och spottar in ammo. Och det är Lafayette Radios. Alltså en supersponsrad jakt på en massa olika fina varumärken. Och det ska bli kul att prova den här Hänelbössan. Jag har stått och torrklickat lite. Jag var även nere i tunneln nere under Aimpoint igår. De har en 100 meters tunnel nere i katakomberna. Så jag fick provskjuta lite, skjuta in mitt sikte själv, så man vet vad det är man håller på med. Och men det känns bra. Alla är superpeppade och det är väldigt mycket folk från Tyskland, Frankrike, Spanien, Italien, Sverige. Hornady SST Superformance. Jag ska berätta mer om de här alldeles strax. Okej, vi är på Kristinehov. Enligt uppgift en av de finaste kronhjortsmarkerna i Sverige. Jag tror inte att kronen är så där jättevanligt till snö på dem. Så risken är ju idag att de går på helt annat sätt än vad de brukar. Men här har vi en ganska trevlig passage över. De ska över vägen över det här lilla hygget. Det är skydd här. Drevet kommer ju därifrån. Så här har man ganska gott om tid att hinna se dem. Få ner dem på vägbanken, ner på kulfånget och ta skott. Det är så jag tänker. Här har vi en Hänel. Modellen heter Jäger NXT, alltså Next. Och det är något så förnämligt som en rakrepeter som är ganska billig jämfört med övriga. Den ligger väl ungefär samma prisklass som berättas rakrepeter. Och jag har provskjutit lite grann den här. Så har vi då som en del andra vapen har på med i olika typer av liksom design, kan man säga. Det här är ju späntangenten, så trycker man fram den här, då är bössan osäkrad och farlig. Nu sitter den i ofarligt läge helt enkelt här bak, och det kan man konstatera genom att se en vit prick där. Om man trycker fram den här, då får man en röd prick och då är bössan farlig. Och kronan på verket är givetvis Aimpoint Acro C2 3,5 Nova enligt många, och även den här killen den ultimata storleken på prick för oss utan synfel när det kommer till drevjakt och jakt med kula.
Och idag kör vi den här Harley Superformance. Varför heter den så här och varför har den en racerbil? Jo, för att de har fipplat med krutet så att jag får en lite längre brintid och skjutsa på så vis mer fart på kulan. Så den här har 50-60 meter per sekund mer. Utan att för den sakens skull höja gastrycket inuti vapnet. Eller vid avfyrningen. I alla fall vad de säger. Och SST-kulan. Alltså en blykärna med rejält våldsam expansion. Det är det vi har med idag. Jag undrar nära nu. Bang! Nu smäller det. Kom igen. Där kommer grisen. Flytta där borta. De bakar där. Okej, det kommer ett gäng vildsvin. 2 stora svarta och några bruna. Jag tog ett skott på en av de bruna här. Jag såg inte att den tecknade. Men jag tyckte det känns som att det är kvar här borta. Ja. Jag har inte sett den där grisen ligga sig, vilket gör att det där spåret är dött nu. It's dead to me. Men nu får inte jag skjuta något mer i den löpan. Just för att underlätta lite grann för eftersökspatrull. Jag tyckte det såg ut som att den, inte som att den tecknade, men som att den rörde sig lite avvikande, så att säga. Hunden och larvar sig de gamla grisspåren där. Får stanna där och ligga lite på den där kanske. Nej. Såna här kepsar har jag ganska många av i det här laget. De är snälla, generösa och fina människorna på Aimpoint. Ser alltid till att man har grejer i deras logos på. Men i det här laget har jag ganska många. Jag tänker så här. Du som kollar kanske också har en Aimpoint-keps. Så vi låter upp några helt enkelt. Ni som kommenterar. Ni kan skriva någonting snällt. Ni kan skriva någonting kritiskt. Men om ni skriver kritiskt, säg kanske inte bara så här. Ingen bra. Utan kanske liksom lite mer konstruktiv kritik. Som att så här. Ja, jag tycker inte att det är så bra när man inte hör något för att det blåser för mycket. Eller vad det nu kan vara. Liksom. Så att det liksom, så man förstår vad det är vi menar med kritiken. Ibland är det väldigt svårt att fatta. Så kommentera här under. Och så lottar vi ut några kapsar. Bland ni som kommenterar. Bra. Och så trycker jag gärna på den här också. Like. Vad är det här vita skiten som kommer från snö från himlen? Jag fattar ingenting. Helvete, vilken snöväder. Okej, då är det här den här sorten över.
Och det snöar en del. Åh, herregud. Jag är duktig, tack. Har du skrek att jag var duktig? Duktig Jompen, du kissar med snoppen. Oh! Okej. Ja, kolla. Där är tornet uppe på höjden. Där. Kolla den här pelarsalen, så jag orkar inte. Det är sjukt ballt. Okej. Inga passgrannar. Fett med kulgång överallt. Det gäller bara att hålla kulorna borta från trästammarna helt enkelt. Let's do this. Jag står här och fipplar med någonting, jag minns inte vad. Viktor bara. Teckna inte nämnvärt. Så jag tog ett skott till. Och det kändes verkligen som att det tog. Jag tror det ligger. Den hoppar tillbaka in i såten bara över ett litet grön. Jag tror att det ligger där helt enkelt. Lite ovant med nytt vapen och så. Skälls där nere. Var är den? Den var risigt nu. Där. Det smalt till därifrån. Och nyfiken som man är så vänder man sig och tittar på hållet. Och då mycket riktigt kom det en kronhind trippande där. Ner där i salladen. Och jag tog ett skott. Och det kändes som det satt bra. Men sen så kunde jag inte riktigt avgöra om den stod och svaja. Eller den vände. Så jag tog ett skott till helt enkelt. Ja, det här är mat. Men hellre ett skott till än att den får lida undan. Så tycker jag. Jag vet. Ni alla kanske inte håller med om det. Men det känns inget kul när man får stå och då liksom smärta och ångest och allt vad det innebär. Så den ligger där. Ja, det var den sorten det. Ett eftersök så tror jag, om inte det är nu så att de har avslutat med den där första hinden. Så går vi och kika på hinden som ligger där nere i lingonriset. Let's do it! Jävlar vad stora de är. Helt otroligt vad stora de är. Kolla, här är 3 daglegor, 4 legor här har legat och myst.
Jäklar vad stor alltså. Det är helt otroligt. Ja, där satt skottet. Inget större fel på det. Herregud alltså. Den här första i episod 2. Den är hittad. Avslutad. Klar. Nu är det episod 3. Jag vill nog bildsynen där. Då kommer jag förmodligen ner här i svackan. Kommer hitåt. Ja. Kommer en gris. Jag hörde dem bara. Jag är långt bort. 3 stycken stora också. Kommer de rakt in i knät på mig nu eller? Okej, faktiskt. De ska inte hit igen. Kommer inte ta skott på mig för jag ser inte vad det är för någonting och hur stora de är. Om de inte kommer riktigt nära. Ja, precis, de ska in där. De är inte så stora de där faktiskt. Jag stod här och lyssnade. Och helt plötsligt hör jag bara. Och sen började hundskallar där uppe ibland. Granarna där. 150 meter upp ungefär. Jag hör grisarna det härifrån. Och så hände inte mycket. Men det skuttade ut ett rådjur. Och drog bort. Men så kom de här. Så kom det 3 grisar. Men de är lite för långt bort för att jag ska se vad det är för kön och hur stora de är. Så jag lyfter vänligast på hatten och låter dem gå vidare till någon annan som kanske är bättre på att avgöra det än vad jag är. Jag är inte så intresserad av att åka på en 80 kilo plus boten som är på hondjuren, så att jag låter dem vara. Okej, jag står och stirrar på en kronkalv som kommer springande över hygget här. 130 meter bort. Och då säger Viktor: gris, gris, gris. Så vänder man. Då kommer en ganska stor gris springande här över. Men jag kan inte riktigt, jag ser inte vad det är för något. Jag ser inte om det är en galt eller om det är en sugga. Eller giltar, jag ser inte om det är han eller hon. Jag tror det var en galt, men jag skulle inte sätta 10 000 spänn på det. Plötsligt händer det. Jag står här och stirrar. Som ett fån. Vänder sig om. Huvudet går som en skottspole fram och tillbaka. Och så får hon ett perfekt läge på en lagom stor gris. Det var roligt. Alltså det är fan. Det är någonting det här med liksom att skjuta med, alltså med båda ögonen öppna. Man har sån jävla koll. Man bara okej. Man hinner liksom se så mycket mer av vad som händer i terrängen. Alltså nu så stod jag och väntade så här, behöver fritt läge. Går den vänster, då är det kört, för då ser jag bara rumpan. Går den höger, då kommer det ut den där glipan och då kommer jag ta den. Och det gick höger, ut i glipan. Och jag tog den. Ungefär ett skott. Pang. Det känns bra tycker jag. Nej. Vad fan i helvete. Fick han.
Min första drivna räv. Tror jag bestämt att det var. Det var häftigt. Och jag stod och fipplade med västan. Jag glömde att man måste trycka fram spänntangenten. Och så när jag försökte göra det, då hade den här lilla spärren, den här lilla säkringen. Och så jag kom. Jag fick till det. Så tryckte fram den. Och så fick jag ett klint tillfälle. Där ligger den. Oj, vilken dag. Vilken dag. Va? Kronvilt, vildsvin, rävar. Alltså, vad är det som händer? Det här var ju häftigt alltså. 3 viltslag. Nu är det bara dov kvar. Tänk om man får skjuta en dov också. Då är det ju dagen ta med fan i mig fulländad alltså. Där. Det kan man ju se vad det jag ser. Oj. Ja, oj vad många. Det går åt fel håll, hörni. Här står rådjuret kvar där nere. 1, 2, 3, 4, 5 vildsvin. Wilderschwein. Konstigt, de verkar mer sugna på något ditåt än nere förbi genom svackan här borta. Athena. Går vi här då. Alltså, när jag fått skjuta in mig lite efter första slotten, då funkar ju faktiskt det här riktigt bra. Ändå inte dåligt. En rakrepeter som är alldeles utmärkt. För, jag vet inte vad den kommer kosta exakt i handeln, men jag tror de snackar om ungefär 1800 eller 1900 euro. Så strax över 20. Strax över 20 kex helt enkelt för den här. Det är inte så farligt med en rakrepeter tycker jag. Okej. Gott folk, vilken jävla dag. Det här var ju skoj. 3 viltslag, 6 vilt. Nu ska vi gå och samla ihop grisar och rävar och lägga en hög så att viltpatrullen inte får så här skitmycket jobb att hålla på med sen med mörkret här. Fan vad fin. Wow. Alltså, nu är inte jag någon utpräglad rävjägare, men den här var rätt stor. Den här skulle man nästan lämna in alltså. Ta tillvara på. Den här pälsen var ju helt otrolig. En perfekt liten julegris. Va? Det här på julbordet kommer bli alldeles strålande. Ja, som jag sa. Den gick rätt genom halskotpelaren och stendog. Ja, här ligger den. Nummer 1 på den här sorten. Ett hondjur, gylta. Eller gylta är det nog inte, men den har inte dragna spenar i alla fall. Och 3 decimeter lång svans ungefär. Här fin, de har en helt otrolig vinterskruv nu alltså. Ja hörni, tack för att ni kollade. Glöm nu inte, om ni skulle vilja att vi skickar en sån här keps till någon av er eller flera av er, så kan ni ju kommentera under. Skriv jag vill ha en keps eller något sånt där. Och så kommentera, skriv någonting vad ni tycker om avsnitten, vad ni tycker om oss, vad ni tycker om mig. Behöver inte hata skiten ur mig för då blir jag ledsen. Ni kan ju faktiskt skriva snälla saker också.
som sagt, tack för att ni kollade. Skitjakt, sayonara och bräck och bräck och allt det där. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej då!